Med evig kärlek älskar jag dig. Därför har jag så länge visat dig godhet. Idag får vi ta emot en musikalisk hälsning ifrån Matilda Röjdemo i Östervallskog. Eftersom den här sången verkligen är en hälsning i sig ska jag inte säga så mycket mer än att berätta lite hur den här sången kom till. Sången heter Nära dig och Matilda skrev den under en period när hon läste på Ingesunds musikhögskola här i Arvika. Det var en sen kväll, orken var slut och ångesten hade satt in. Men plötsligt upplevde Matilda hur rummet fylldes av en varm atmosfär. Hon greppade papper och penna och skrev sången från början till slut. Melodi och text kom som en färdig hälsning ifrån Gud. Sången gav ny kraft och Matilda hämtade sig snabbt. Idag hoppas vi att den här sången ska få bli till en hälsning till någon eller några av er där ute som lyssnar. När mörkret hänger sig på mig och ensamheten känns svår, trots omgiven av goda vänner, men som inte min oro förstår. Man kan ju ej ens be några att någon ska se. Let's go.